Karl Anders ska vi ner på bilden. Hej! Dag nummer två, frukost. Let's go! Ja! Vad säger du, Oliver? Jag vill åka hem. Jag vill också åka hem. Det är lite väl molnigt för min smak här. As you can see over there. Very much clouds. Jag går tillbaka här. Just det, Jyrki. Hej Amanda! Hej! Vad ska vi göra idag? Vi ska åka rullskidor och vi ska åka härifrån och runt allt det här. Och det kommer ta runt 2 timmar. 2 timmar rullskidor idag alltså. Då kör vi! Yeah! Vi har varit ute i 3 minuter och vi tittar redan på kartan. En liten bit kvar på det här passet vi åkte upp. 2 timmar ungefär. Så vi är på väg tillbaka i alla fall. Ja, hej igen. Vad hände nu, Oliver? Ja, det var, vi blev ju stoppade av polisen nyss. Vi fick inte åka rullskidor på vägen vi åkte på, så de sa till oss det och nu är vi fast. Mitt ute i ingenstans. Yes. Vad var böten då för det här? 200 euro per skalle var boten. 2000 kronor per person och vi är 1, 2, 3, 4, 5 personer som åkte. Det är om vi fortsätter åka såklart. Vi de instruktioner inte. Vi fick det var att vi kunde ta oss grejerna och gå eller cykla. Ingen av oss har ju en cykel med oss och det är ungefär en timme hem på rullskidor så att det tar ett tag att gå. We don't know what to do! Precis där blev vi stannade så fick vi åka in här och det är mitt på den här vägen. Som, vi är fast! Woohoo! Passet då, det blev ungefär 2,5 timme rullskidor och precis duschat. Nu ska vi ner äta lunch och sen blir det första doppet. Ja, hej, då är vi tillbaks här. Vi ligger här efter middagsvila på stranden. Det är hur mycket? 25 grader, typ klarblå himmel. Ja, klarblå himmel. Den har spruckit upp lite grann sen träningspasset, vilket var... Det var ganska skönt att träna i skuggan ändå, men nu ligger vi här i solen, myser. 15.45 dags för nästa träning, uthämtning av cyklar, löpning och spänst och skit. Yay! Dagens första middag här då, vi har sparris, gurka, en jävla massa pommes frites för det är egentligen det enda de bjuder på här. Paella och ja, någon köttbit egentligen, det är väl det som är på första portionen. Elias Alex är relativt likadan ut. Deal with it. Who's so long?
Okej, okay, vi har varit här i mindre än 24 timmar och det ser redan ut som att Kim Jong-un har attackerat hela stället. Vad säger du, Oliver? Inte alls oväntat. Vlogg nummer 2 är då till ända. Det är träningsdag 1 som har gått av stapeln. Vi har tränat 4 timmar plus minus en halvtimme hit och dit. Och imorgon, då jävlar, då blir det första cykeldagen här på Mallis. Och då kommer jag försöka filma så mycket som möjligt från cykeln. Men vi får se. Fokus kommer väl vara på träningen. Men kameran kommer i andra hand, eller ja, ni kommer i andra hand. Ja, men hur som helst, jag ska sova nu. Vi hörs, godnatt, hej. Godnatt.